inte har Norrköpings tränare här, Janne Andersson. Du Janne, du var fram ute på planen direkt efter och pratade. Vad uttryckte du där? Inget speciellt. Vi är här för att spela fotboll, inte för att titta på när AIK ligger eller när de håller bollen i inkast. Och då tycker jag man ska straffa som lag, så alltså att vi ska få mer speltid. Men vi hade 94 plus 2 när någonting gör mål på ett tillsatt. Men det är lite irriterande tycker jag. Vad känner du annars rent spelmässigt är det som gör att ni inte riktigt räcker till idag? Jag tycker spelmässigt räcker vi till, definitivt. Så att, tycker vi är en ganska bra första halvlek. Det är olyckligt om leder. Andra halvlek tycker jag vi har ett flertal jättebra chanser. Vi ska ha en straff. Så att, jag tycker vi är en fullt klart match för att räcka till. Så att det är mer tillfälle att vi åker dit idag. Vad känner du annars då, trots den här förlusten? Ni ligger i toppen av tabellen. Lite överraskande enligt många. Vad är nyckeln att ni ändå är där ni är faktiskt? Ja, det skiter nu var vi ligger någonstans och så. Nu har vi förlorat. Jag hade glömt hur det var. Vi har inte förlorat sedan 20 april och det är jäkligt irriterande. Men vi visar ju att vi är ett lag som klarar att gå över med trebackslinjen en lång stund och liksom balansera om laget under matchen. Om de får någon chans så är vi offensiva hela vägen in i mål och vågar. Och det är nyckeln, det ska vi fortsätta med. Tack så jättemycket.